men det är inte någon sela han är. Ja, Tina Pippi Valpi, sälla, Pippi Valpi. Nej, inte putta. Milo. Inte putta. Jag tittar. Så den här får man då på samma gång. Riktigt på öron. Det skojar till det, va? Pippi Valpi, sälla. Ja. Snart får komma ut på hälsa på dig. Inte putta. Inte putta. Nej, nej, bara titta. Bara titta. Ja, duktig pojke. Så har vi fel. Vad är det då? Snart. Ja, han är skitig.